Ibland får man höra sägas att mål ska vara mätbara. Och det är inget fel med att formulera mål som låter sig mätas, eller rättare sagt att formulera mål kring vilket vi kan identifiera mätbara indikatorer som säger oss att vi har nått det här målet. Men det finns en fara om vi gör det till en sanning att mål måste vara mätbara. För risken är då att vi börjar formulera mål som enkelt låter sig mäta snarare än mål som vi bedömer är de mest relevanta för vår verksamhet. Och då är det bättre att istället för att prata om mätbarhet prata om tydlighet. Att mål bör vara så tydliga som möjligt. Och tydlighet avser helt enkelt medvetenhet om vad innebär det att nå ett mål och vad innebär att utvärdera måluppfyllelse och när ska målet vara uppnått. Och ett mål som är tydligt behöver inte vara mätbart. Om det är så att vi har formulerat ett mål kring exempelvis någonting som är ganska svårt att mäta, subjektiva upplevelser såsom trivsel eller vårt engagemang, vilket vi för sig kan försöka mäta med enkäter eller frågeformulär av olika slag. Men den typen av mätning blir aldrig exakt eller precis. Men vi kan ju fortfarande tycka att det är eftersträvansvärt att försöka öka engagemanget eller öka trivseln på arbetsplatsen. Och i de fall det är svårt att mäta eller vi inte har mätsäkra sätt för att mäta grad av måluppfyllelse, så kan det vara lika bra att konstatera att vi är överens om hur vi ska gå tillväga för att kvalitativt utvärdera om vi har nått det här målet. Där vi kanske regelbundet stämmer av och pratar om hur har engagemanget känts nu under den här veckan. Vad har känts bra och mindre bra? Har vi gjort några framsteg? Vad kan vi tänka på till nästa vecka? Om det åtminstone står klart hur vi ska utvärdera och när vi ska utvärdera, även om det sker kvalitativt, så bidrar det ändå till upplevd tydlighet när det gäller våra mål. Så mål behöver inte vara mätbara, utan det viktigaste är att formulera mål som vi känner de här är relevanta och viktiga för vår verksamhet. Och om de målen sen går att bryta ner i mätbara indikatorer så gör det absolut ingenting, men det får aldrig vara av överordnad betydelse för att målen ska vara relevanta och viktiga.